Jag hade strikt upp tidigt på morgonen eftersom min man hotade ta livet av sig. Min man har alltid varit en vedpotta. Så jag hjälpte honom på traven och terrass, plocka ihop en liten gödersälv, låda åt honom, bestående flaska viskerbuck, piller, ett repet mamsuvare, på handgranater, en pistol samt ett vykort med blomsyr langer på. Med texten skjut inte upp till morgondagen, vad du kan göra idag. Sedan vinkade jag farväl till min man när han begav sig mot Katarina hissen innan jag gjorde frukost bestående av yoghurt, myslo på små smörgåsar. Sedan på väg till jobbet på bussen tänkte jag på alltings förgänglighet och på krisen. Ja, ni vet, krisen. Säkert vet ni vilken kris. Lakrisen. På jobbet sen öppnade posten och skrev fakturor och betalningspåminnelser och kravbrev, så det stod härliga till. Innan rast för förmiddagskaffet jag kom och tänka på barnen. Herregud, barnen? De hade jag minsann glömt. Så jag skyndade mig och se, där var de små rackarna krälande på golvet bland farliga mediciner och glasplitter och knivar. Men jag tänkte att det gjorde nu inte så mycket, för de hade trätt med täta plastpåsarna i huvudet. Så gjorde ingenting alls. Jag lämnade in dem på dagis och återvände till jobbet. På jobbet sen under eftermiddagen skrev fakturor och betalningspåminnelser som kravbrev, så stod härliga till och tänkte då och då, ge inte upp, det finns en morgondag. Och sedan var klockan 5 och dags att gå hem. Hemma lagade en lätt middag bestående av räkor, keso och basilika som man blandade samman i en liten röra. Ja, till exempel jag, honungsmelon eller någon annan frukt som är tillgänglig för säsongen. Ja. Gurka till exempel, det är ju en grönsak, är det kanske? Ja. I alla fall sen satte jag mig och på tv och stickade på en tröja till min man. Jag kommer att tänka på att den skulle han inte behöva mer. Och sen det var 9:30 och känner lite då, så jag alltid varit kvällstrött. Redan som barn var jag kvällstrött, så jag borstade tänderna och kröp till säng, så skulle just till och somna när jag kom och tänka på barnen. Eller typ barnen. Jag hade glömt barnen på dagis. Och då kände jag mig en smula irriterad. Ja, upprörd kände jag mig, som jag inte hade haft nog att tänka på under dagens lopp. Så jag drog täcket över huvudet och tänkte, jag ger fan i barnen! Sudda, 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 bort i syra min. Sudda, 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 bort i syra min. Munnen den ska sätta och vara glad. Munnen den ska sjunga tralala. Munnen har i fötter, vi ska fram.